Hej! Jag ska berätta om varför någonting som en miljondels millimeter kan bli räddningen för vår planet. Vi kan inte fortsätta att förbruka jordens resurser som vi gör idag för att framtida generationer också ska kunna leva gott här på jorden. Dystert? Ja, men vi har goda möjligheter att skapa en hållbar framtid. Och jag är optimist och tror att vi klarar det. Och en av lösningarna ligger i det här. Nanoteknik. Det är ingen hemlighet att vi har enorma utmaningar framför oss. Och de tre viktigaste är... 1. Energiförsörjningen. Här behövs en långsiktig hållbar lösning. 2. Människor lever längre. Hur hanterar vi en åldrande befolkning? 3. Konsumtion och produktion. Hur ska alla delar bli hållbara i framtiden? Hittills i vår industriella utveckling har vi varit utelämnade till de egenskaper som naturen har gett våra material. Och det här har lett till många energikrävande och miljövidriga lösningar. Inom forskning och utveckling av nanoteknologi har vi nu kommit så långt att vi börjar kunna ge material exakt de egenskaper vi önskar att de ska ha. Så vi kan med andra ord bestämma hur ett material ska fungera. Och det ger oss precis de verktyg vi behöver för att kunna ställa om till en hållbar utveckling. Istället för att gräva upp sällsynta metaller från gruvor för att göra bra batterier eller starka byggmaterial så är vi nu på god väg att kunna börja skräddarsy egenskaper hos förnyelsebara material. Och det kan handla om cellulosa från träd eller alger eller kärnan från en majskolv. Ett annat exempel är solceller. På bara en timme så strålar solen in tillräckligt med energi mot jordens yta för att kunna tillgodose hela jordens befolkning med all energi vi behöver under ett helt år. Trots det här så kommer mindre än en tusendel av den energi vi använder idag från solceller. Och det är varken smart eller hållbart. Men med hjälp av nanoteknik kommer vi att kunna ta fram helt nya typer av solceller som är mycket mer effektiva än dagens. Ett annat exempel är alla dessa förbannade förpackningar. I vårt slit- och slängsamhälle så har vi konsumenter hittills krävt att våra produkter ska vara perfekt förpackade. Och det kan vi inte fortsätta med. För dessa perfekta förpackningar ligger till stor del bakom det skräp som bildar öar stora som kontinenter i våra världshav. Vi måste tänka om. Och det är här nanotekniken kommer in i bilden. Vi kan producera förpackningar av cellulosa från vår skog som är skräddarsydd på nanonivå för att likna dagens plaster, men som kan brytas ner på naturlig väg. Vi kan dessutom skapa många intressanta synergier mellan nanoteknik och digital teknik. Jag tror att våra förpackningar i framtiden, förutom att vara helt miljövänliga, också kommer att kunna fungera som till exempel batterier som driver sensorer som kan tala om ifall mjölken i förpackningen är sur eller inte. Då kan vi dricka mjölken långt efter bäst före datumet och undviker därmed att slänga mat och dryck i onödan. Utmaningarna är stora, men jag är optimistisk. Vi har en oerhört spännande tid framför oss och vi har aldrig haft så goda möjligheter att skapa en hållbar framtid för kommande generationer som vi har just nu. Bland annat tack vare nanotekniken.